God morgon allihopa, eller god morgon. Ja, klockan är 9:15 och vi har fått en extra timma. Det är helt underbart. Som ni såg förra videon så hade vi Halloween. Barnen var ute och vi fick ju 4-5 stycken som kom och alltså ja, i en grupp. Ja, det var roligt. Jag trodde det skulle komma fler faktiskt. Mm. Men vi är lite utkanten av byn. Ja, men nu när jag ändå jobbar på skolan så tänkte jag att nu kommer de nog liksom ta sig hit. Men ett gäng i alla fall. Mm. Och sen gick vi över till Bäcke och där fick vi en Irish coffee och lite burkis. Eller vi tog med oss burkis här och sen gick vi tillbaka hit. Vi hade ju en fantastisk kväll, ska jag säga. Ja, det var mysigt. Det var full rulle, fullt hus, barn i alla åldrar. Ja. Alltså hur många var vi här ens? Vi måste ju varit 20 pers. Ja, det var vi nog. Utan vidare. Ja. Men det är ju, ligger ju till historien då. Kan du känna av lite grann här bak huvudet här? Kanske lite. Vad kommer på agendan idag? Anna, hon ska åka till stan med sin syrra. Och jag ska ut. Jag ska först ska ta in hästarna och ta ut Figge och köra start och stopp, tänker jag. Som jag gjorde igår. Och sen, så när jag har gjort det så ska vi börja skruva med grollen. Så. Då ska vi ut och ge hönsen, tänkte jag. Och lite Halloween-kakor. Popcorn, ja, bröd, lite allt möjligt. Slänger vi till dem. Måste röja upp här i logen också för det är som är grejer i vägen. Grollen ska vi börja titta på. Sen skruva isär här. Så vi kommer fram till alla kablar idag. Det är dagens början i alla fall. Ah! God morgon! Jag såg faktiskt häromdagen att det här stänget har kanat ner. Jag vet inte om det beror på hästarna eller vad det beror på, men det måste åtgärdas. Det är nog hästen som har varit på detta. Hej killar! Jag spänner upp här. Så där. Nu sitter upp igen. Hej. Hej Billy Boy. Hej. Den här vallen är nu färdig för i år för de här. Jag ska släppa på dem på den lilla delen där nu idag. Vi skulle inte gjort det förra helgen men det blev inte av. Så idag så ska de gå på där och sen får de äta upp, eller ja, äta ner den hagen och sen får de övergå till den vinterhagen som vi har då. Det här är så roligt för nu börjar äventyret känner jag någonstans. Vi ska nog ner till svärfar och se om han har några, eller om de har någon loksele där nere som kan passa Figge. Det är ju också en sån grej som jag vill kunna börja köra. Nu kan jag ju bara tömköra då med det jag har. Det är inte dåligt det. Den här har jag ju fått låna ut av Sandra Westberg. Så den har jag ju för att kunna tömköra. Men jag behöver ju ha en riktig körsele. Och det trodde vi att svärfar de kan ha liggandes där nere. Så vi ska göra ett frist och se hur det ligger till med det där. I eftermiddag. Så. Vi ger hästarna. Och så. Eller rättare sagt, vi ställer ut detta och så hämtar vi in hästarna. Det här blir bra, ser du. Det här blir väldigt bra.
Ja. Ja, kaninerna har fått både mat och vatten. Ja. Jag tror att den här veckan ska vi börja och slakta de kaninerna där nere och här uppe. Så att vi kan separera dessa honor från hanar som är här. Och då får ju de flytta dit bort. Och sen får de någon vecka, 14 dagar till. Och sen är det deras tur att separeras. Sen ska vi varva ner med kaniner för i år. Vi ska låta honorna få vila över vintern. För då kanske vi har en 10 kilo kaninkött ungefär i frysen. Så att vi ska bara ha kvar Eva där nere. Och Victoria tror hon heter. Så de två honorna ska vara kvar. Och Adam. Resten får gå. Är du nöjd nu, killen? Nu gick vi bort till Bäcke. Vi har gått runt ut på vägen. Startat, stoppat, backat. Alltså, han är hur duktig som helst. Det jag tycker är gött är ju att när jag stannar så står han still. Det här innebär ju att han har ju verkligen blivit upplärd på det andra stället. Och precis som Pierre sa, Billy står ju där inne och gnäggar efter Figge. Men Figge, han fokuserar på mig, inte honom. Det är bra. Så roligt. Det blir en liten körhäst av dig här tillsammans. Ja, nu äntligen står vi här. Det jag ska försöka göra nu är vad jag försökte göra sist när jag bytte kablaget. Det är att fixa strömmen. Jag trodde jag hade fixat strömmen då, men det hade jag inte. Vi ska se lite grann. Jag ska plocka bort lite prylar. Jag tror, vi får se, jag kanske inte behöver plocka bort motorhuv och tank och sånt som jag hade tanke på. Det var lite roligt sagt. Från början. För det är ju egentligen inte så mycket här. Så vi plockar bort luftfiltret. Vi börjar lokalisera kablaget till tändningslås, laddningsregulator. Är du klar? Ja. Tack så mycket. Vad ska du göra nu då? Plocka äpplen från trädet. Okej. Okay. Du kan ge hästar eller lägga karinna där då. Mm. Eller getterna. Jag tror att det kan vara så att generatorn strular
Eftersom det är det enda jag kan tänka mig som påverkar. Men vi ska byta ut kablar och så här. Så vi börjar att analysera och kolla nu. Vad kan det vara? Och då kan vi ju... Ska vi ta bort det? Ja, det kan vi göra. Börjar ju bra. Det är här i botten som det sitter olja som luften passerar. Jag pratade med Diesel-Linus för ett tag sedan och han hade gjort så på sin grålle att han hade satt dit en växelströmsladdare eller generator, alltså sådana som sitter på personbil, för att han vill kunna köra med låga varv och att det laddar bra. Så, här oljan ser hur fin ut som helst, den är ju knappt inte körd. Så den här lägger vi åt sidan så länge. Tar vi den här. Vi är borta. Nu ska vi ha raka mejslar. Så, röret från luftfiltret till förgasaren är där. Nu börjar jag få lite mer utrymme här. Då har jag en bult här inne och en bakom här som håller själva luftfiltret. Så tänker jag att då tar vi bort det också så vi verkligen kommer åt allting, tänker jag. Här har vi luftfiltret och luftfiltret har vi ju gjort rent en gång i tiden. Det kan vi vara nöjda med. En sak som kan vara bra är att man skruvar tillbaka bultarna något varv för att inte glömma av vart de har suttit. Så. Då ska vi se här då. Då har vi ju, där har vi generatorn. Och där går alltså en kabel. Ja. Där har vi en generator och så går det en kabel därifrån upp här. Så går den runt här in och så går de upp i laddningsregulatorn eller relät. Och så går den upp där, va? Nej, inte där, det är inte dem. Men så har jag en kabel som då förgrenas ut och så upp här. Pappa, har du några handskar jag kan ha? Du har arbetshandskar. Jag går in och kollar i din låda. Och sen så går du ut igen då här. Upp till laddningslampan. Som sitter här uppe. Och så går ju en kabel då. Till starttändningen tror jag. Om inte jag har helt fel. Det jag tänker att vi ska göra nu. Det är att vi ska först... Eventuellt, jag funderar på, ta ner den här och se, vad är det här? Hur ser du ut inuti? Kan jag ha satt i fel här? När jag bytte relät så bytte jag även bulten till rostfria. Och det var storlek 11 på dem. Så jag gick ifrån tum till millimeter. Så här ser den ut. Och där har vi lite bokstäver. D, E, A och F. De här ska utgöra då lite olika grejer. Jag kommer inte exakt ihåg nu. Men jag ska ha papper liggandes någonstans på hur de fungerar. Så vi ska ta och skruva den de här. Men innan vi gör det så ska vi ju faktiskt... åka ner till Peter och Kicki, alltså Peter är ju Annas pappa, och ska vi kolla om de har körsele som passar. Ja, mina vänner. Till slut så har jag fått tag på en loksele.
Det här är en sele som har varit i en laggård, hängt i flera år. Men den är så pass bra så det är lönt att tvätta och smörja upp. Nu är ju bara planen att jag ska tvätta rent här. Och så får väl det här torka till imorgon, antar jag. Ja, jag har gått över även andra sidan. Jag vinner åt in emellan bara. Nu är han ju tvättad. Och jag har ju använt mig utav skinn- och lädertvål. Så jag har sprayat på en fuktig svamp, gnuggat. Och sen tagit den svampen och så sköljt av. Så jag är nöjd. Vi väntar tills imorgon. Då har det då troligtvis torkat ur tillräckligt. Så att vi kan då på med läderbalsam. Så det blir lite mjukare. Och slits mindre. Och sen ska jag gå på alla spännen. Och smörja upp med smörjspray. Så att det går lätt och sådär. Så det blir kalasbra. Kul, och så ska vi ju på då givetvis och prova på Figge sen. Jag ska lägga en kväll, veckan som kommer nu, då jag ska plocka isär och gå igenom strömmen. Jag ska lägga en dag på att lägga på det här och ut och tömköra för att känna om det fungerar riktigt. Och jag framförallt lägga på och se om selen passar, men det tror jag att den ska göra. Mm. Tack för att ni har tittat och vi syns nästa video. Ha det gött!